Uppgift 2, 3 eller 4, det beror på vilken matte du läser. Hur mycket vatten ryms ungefär i ett dricksglas? Har vi 200 milliliter? Och det här är 200 centiliter. 200 deciliter. 200 hektoliter. 200 kiloliter. Om man omvandlar dem den här, alltså det här är 200, dividerat med 1000. Då har vi 1/5 0,2 liter. Och det här nu då, 200 dividerat med 100, det här är 2 liter. Och den här är 20 liter. Den här blir 2000 liter. Hekto betyder att det är 2000 gånger. Och då sen vi har nu, kilo betyder 2000, så 200 000 liter. Och det är lite överdrivet, men det här som är svaret. 200 milliliter.